Hej allihopa! I denna video kommer vi att visa dig hur du byter fjädrar i Renault Clio 2 själv. Ta bort de bakre hjulen. Använd hydraulisk transmissions domkraft. Förse nedre styrarmen med domkraftstöd. Använd hylsa nummer 18. Skruva loss de nedre fästelementen från stötdämparen. Använd kofot. Avlägsna fjädrarna och deras stöd. Installera spiralfjädern och dess platser. Använd hydraulisk transmissions domkraft. Förse nedre styrarmen med domkraftstöd. Använd hylsa nummer 18. Dra åt stötdämparens nedre fästelement. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.